första året i tjejet på. Så kan man säga att Sjömansheim är lite det är nästan en sjukhus. Ja, ja. Det var det. Det var inte välkommen så här kom. Och kvarna vid skipen så kom in, då blev möten kvällarna. Allt är näck för skip in. Om vi örinter så efter vattnet. Jag kom efter vatten alltså. Vattnet var fint under Sjömansheim. Det var en å som rann, så rann och täv. En som höv som båten stod in i ump. Då kom vi åra båten. Så hade det bräschat segl i bottnen. För jag fyllde båten vid vattnet. Och så måste jag ha landat den tills vi spann upp för tankar. Så lösna måtte jag strujast. Och i 8-tiden, ja. Där var det i Alfred fann på att få sin mikrofon. Så gick jag en ankran in i kontoren kjossar. Och så skulle han ha varit in i sälen. En Maria i Handvik. Och så skulle jag stanna upp i talarstolen och vid in i hörde näka till. Svär hon att det som jag hörde. Ja. Svärrika så. Så sände jag en möte kvann en för viken ut till skipen. Jag kunde mikrofon. Så pratade vi tror jag synt. Han var ett möte till att tävla. I radio? Ja, så gav mikrofonen så. Jag är 8 sitter, alltså det finns så telefon. Då blev han väldigt av. Här finns så telefon. Han varskar skipen. Kvar i vaktbåtarna var. Man så pentet gott upp. Han greina för steg. Att det bilde sig in. Han föräta sin föringen sin båtstelefon så säger. Kan vaktbåtarna var. Han kom att en kväll kvinnant. Det fick där inte på sig. Så kött frattest allt. Så det var inte båtskapen till Alfred att... Nej, hon då skulle jag veta vad båten var. Så den jag kommer sig nu. Han åtte maskinbåt. Hörde till hus. Och så var han ute i skjut. Helst olkes. Så var röjt. Sjömansheim var byggt i gamla Føringhavnene, men settene var det flott ut i Nuttjo Føringhavnene, her det stender i dag, og nu vel større enn det opprundene var i 1936. De var bliven lukka som en bygdamynd og en nordafarmynd her ivere. Og det kom så ikke nekva av tog at de sørste årene var det møyra av nordafar enn det var at vårår.
så start var det en nordafarmen där i det. Bäge två Palli och Herborg. Avgjørst. Nu var Herborg den senaste kvinnan som får av eller ur Føringhavn. Hvem leiklot og tøytning har kvinnorna haft i Føringhavn? Kvinnorna har haft stora leiklot. Det är klart. Og ta I också om rätt framlösningarna. Ta var det ja, I går en triinger som var kvinnor. Og innanfor rätt framlösningar här negv arbeid som kvinnorna och faktiskt bättre egna till. Att pilka och rangera rättnar. Så det är det stora löjglotar i det. Och så vill jag tala om det här som var av Sjömanshöjmen. Hur så stor tøytning I tärhött och vi var inte mätger och heter att komma nian av Sjömanshöjmen och känna sig väl och få en kaffemån. Det är stor tøytning. Och jag måste säga att det samma om här. Alla. Om att det var grönländer eller kvart av här som kom upp. Det var god. Kommer minnene kanskje mer fram I kvöld? Det är det alltid. Det är tanke om det alltid. Så Føringhavnen, hon fyller attla nekv här. Jag känner nog om folk. Jag har ju ett snack om det samma. Nettopp. Avgjørst, ja. Så stejligt det var här. Ja, sen nyra lagre hitja, sta ser ut där I skadan. Det ser öliga rent och pent ut I ro. Ja, han öliga. Sitter sagt. Ja. Vad då nyr. Allt möjligt och sålde fjärnsyn och sålde fotografiapparat och radio och allt möjligt band och färska tröjor, oljekläder och handskar. Alltså spurte du där till kanske eller ledde mest till vad jag köpte hem till bötterna och till konerna? Ja, ta köpte sån ting, ringar och armband, ord och så rött. Ja. Och till bötterna. Ja. Ja, så var allt möjligt, oljekläder och allt sort och få. Hur så hade du det uppe? Och det alltid uppe alla dagen. Och så hvis skip kom in om kvällen så kallade grupp. Vi skulle köpa uppe. Sån där är det. Ja, känner han ut att ja, vi skulle nya kaffestående hitja. Låt dig fara på loftet, kör med in. Ja.